Här spelar han är dómarirnir blíðir. Inte alltid, det har du upplevt sånt där. Jo, men alltså att han förtjänar alltså är det blíðir och alltså man snackar faktiskt inte examen alltså question vi med eller blackman alltså man hälsar pent och men jag alltid nu börjar man mer komma in och leva kornören och jag ska säga att höstdagen mötte jag blackman. Det har varit alltid råd som det ja. Och då kom man smilande ut till mig och säger för fan alltså det vi vuxna människor vi kan tala sammen och du vet ju godt jag har sagt undskyld och du vet jag att du vet vi det svenska blackman är så god kanske vad jag där kläm det sist vi checkade ju väl hört så nej alltså jo alltså men vi ska minnas lätt era show och ju mer drama ju bättre. Jag är inte går ut på mer områden och mer ströjer och mer drama mer hit fuck it. Ja, och alltså vi då så att alltså jag var första som om det handlar mer om domaren än det handlar om bakom sangarna. Och så snitt här bara så är det bara viktigt att koncentrera sig och få det bästa på sjur och synja som en dröm. Och jag låtsar spela här kvar helt om Blackman. Ja, kvar helt du vill lägga om han. Ja, men för det första så känner jag inte och jag kan inte annan än det som han säger som säger blöven och sjönvarspe men alltså du skulle säga att det helt om han bröt sig alla samtidigt så Elton är mer en genial eller så han speciell fullständigt som man säger gone jag vet inte det är god han kan vara så charmerande och virka som en heter personer samtidigt som man virkar som det kallt som människa och tattoo i kört att finna ut att för mig är det viktigt att veta vad jag har folk och till människor som är arbetsamma vi och som är här vi gör det jag brukar för veta alltså vad har vi det och jag brukar för att andra veta vad det har med så det är det inte jag inte finner en person och så när jag har det blackman jag vet inte ordentligt vad jag har igen men det är kanske det som gör det överst att hitta den här på samma måte att så känns man helt hade bara så känns akkurat något motsatt och så sitter man här alltså de akkurat så väl och nu hade jag och jag hade en film men nu är det I don't know